Äntligen börjar vinden komma tillbaka lite grann. Vi har nästan medvind, så planen är att spela lite grann och se hur det går. För andra gången på hela vår resa. Se om det är någonting eller om det rullar också lite. Ja, det är lite mycket vågor och lite vind egentligen. Men det ska börja blåsa lite mer också här under dagen, så att vi får se. Solpanelerna är så otroligt saltiga så måste tvätta av dem lite. Salt överallt på båten. Vi behöver nästan en liten regnskur snart. Han flyger runt. Där kommer den. Inte så bra fiskare själva, så ska vi få lite tonfisk från Sanuti. Man fick precis en 8 kilos yellowfin-tuna, tror jag. Vi ska få en liten bit. Det är bra. Bra med kompisar som får fisk i alla fall när man själv inte får det. Ja, vi lyckas inte få något sätt. Vi får se hur det här går. Ja. Det är spännande. It's really nice that they didn't know how to spell your name. Salty. Transferen gick nästan bra i alla fall. Ja. Några missöden, det hade kunnat... Det hade kunnat gått smidigare, men det gick i alla fall. Ingen skada. Alltså fy fasiken, vilket fint kött alltså. Helt sjukt. Jag kommer att kunna äta tonfisk i flera dagar nu. Ja, där blir en kubbit, så skär vi ut en liten sushibit i det här då. Ja. Det är fina tonfisk. Jag måste torka lite grann här. Jag tar det värsta, så vi fan hand här imorgon. Eller? Ja. Eftermiddag. Vi har haft en jättebra dag. Fin spinnakersegling, allting gick jättebra. Vi fick fisk av Sanuti, och sen efter det har det bara rullat. Och seglarna slog. Nu har man några konstiga vibrationer i motorn. Det blåser ingenting och rullar mycket, och så nu ramlade stekpannan med tonfisken på underspisen. Och vi ligger redan efter i vårt schema och äter senare än vanligt. Förhoppningsvis får vi äta vår tonfisk alldeles strax. Vilken skitkväll, verkligen. Allting var en perfekt dag, och sen så allting bara gått åt helvete. Men nu ska vi i alla fall driva genom natten. För första gången. Ja. Jag har aldrig testat innan. Nej, det är inte riktigt frivilligt heller. Jag hade hellre bara bränt på och kommit någon vart i natt. Det känns som vi är på banan igen. Ja, man börjar röra på sig. Det var lite en seg kväll. Ganska skön natt i och för sig att driva. Ja, det var jätteskönt. Vi kunde sova ordentligt. Och... Vi drev som en halvmåne liksom, men sen var bara typ 3 sjömil från när vi började, när vi gick på loss. Här är vår lilla drivning under kvällen, så under natten med 10 timmar så körde vi en fin liten båge. Det är ganska intressant, för Sanuti drev inte alls på samma sätt. Nej, de drev mycket längre västerut än vad vi gjorde. Men sen startade vi motorn i morse igen också. Det verkar inte som det var någonting konstigt, så det kanske var någonting som hade fastnat i propellen. Som hade lyckats lossna över natten, ja. Ja. Och som tur var så lät det i alla fall inte jättekonstigt idag också. Nej, idag var det inget märkligt alls. Nej, det var som vanligt. Det måste nästan ha varit något på propellen. Det är konstigt att det har lossnat och vi legat still också bara. Men... Det var någon fisk som åt upp det. Ja, kanske.
Idag kör vi i alla fall med sandstagsseglet och försegel. Idag blir det pokeball till lunch. Dag 9. Och ytterligare en lite för händelserik natt. Ja. Men inte händelserikt, det har inte hänt så mycket, men det har hänt en dålig sak. Ja. Vi seglade på med bara våran Genoa under natten. När den kollapsar så bara och fyller igen så slår som bara den i hela riggen. Och då höll vi på ganska länge med att försöka få hitta en bra kurs så det skulle funka, men det var ganska vågigt och så. Men det gick ganska bra. Blåste inte jättemycket heller. Nej, det blåste inte jättemycket så det fyller inte superbra heller. Men det gick ändå rätt bra och så hände det någon gång att den smällde till lite grann. Men vi fortsatte ändå att köra. Smällde till fullständigt och sen åkte hela förseglet ner i vattnet. Fallet gick av. Ja, fallet gick av precis uppe vid, nästan uppe vid Svirven precis. Så nu har vi inget genomfall. Men vi har som tur var ett kutterstag istället så vi har satt ett segel där nu istället. Ja, det är ändå bra fart nu men det är ändå... Segt. Vi har ingen igen så vi kan segla nu just nu. Och den ligger bara som en säck på däck just nu. Vi måste ta tag i det. Vi bara rev upp den i natt från vattnet. Så vi måste försöka torka den på något sätt och sen försöka få in den. Så får vi se hur vi gör framöver. Om det blir lugnt så kanske vi gör ett försök att klättra upp i masten och försöka flytta om. Vi kan ändra så vi kan ta kutterstagsfallet och ha det som genomfall istället. Och sen kan vi använda typ spinnakerfallet och hissa segel på kutterstaget istället. Men det kräver ju att det är lugnt. Det går inte när det rullar så här. Då blir det livsfarligt. Och dessutom behövs det inte nu för att det blåser ändå tillräckligt mycket för att segla på kutterstaget ändå. Och vägen till Karibien så använder vi nästan inte Genoan ändå heller. Och om det fortsätter blåsa nu så kan vi klara oss bra på kutterstaget, ja. Ja. Vi får se. Vi får se. Men det är jävligt surt att den är av 2 veckor kvar till Azorerna. I höjd med Bermuda nu ungefär och har börjat köra en mycket mer ostligare kurs än vad vi har gjort tidigare. Tidigare har vi gått mer norrut, men nu har vi äntligen börjat styra lite mer mot målet, Azorerna. Bra vindar just nu. Det blir väldigt mycket kallare än det var tidigare. När vi åkte från Karibien så var det ju typ 27 grader i vattnet och nu är det nere på 21. Och mycket kallare på nätterna. När man började åka så hade man bara shorts och t-shirt på natten. I natt plockade vi fram seglarbyxorna, tjocktröja och mössa. Det kommer norrut, det märks. Det är klockan 2 på natten och jag har 3 timmar kvar på mitt pass tills Petra ska ta över. Vi sitter och plockar lite bröd där. Eller fixar lite deg som Petra ska få grädda sen i morgonbitti så vi får lite frallor. Nu är det utesetid 5 snart och vi har ett åskoväder som ligger snett bakom särskilt sidan om oss. Det har inte kommit någon blixtar på ett tag så vet vi inte riktigt var det är någonstans, men jag hoppas verkligen inte att det träffar oss. Man känner sig ganska liten ute till havs när det kommer åskoväder faktiskt. Det är inte så mycket man kan göra. Det är också allt man läser om, det är så omstritt. Hjälper det med åskledare eller inte? Och slutsatsen är varje gång man läser om det känns som att det är, ja, hoppas på att du inte blir träffad. Sannolikheten är fortfarande liten men det är fortfarande så läskigt. Och det är så fruktansvärt svårt att försöka förutspå vilket håll det rör sig åt. Framförallt på natten. Jag vet inte, det är väldigt svårt. Svårt att veta hur man ska agera. Ja, nyss tappade vi helt styrningen. Så nu måste vi se vad fan det är frågan om. Och vi hoppas att det... Okej, vajern hänger löst i alla fall på den vänster. Jag ser den änden så det ser ut som att det kanske har... För jävla skitvajrar.
vet inte. Skitvajrar. Jaha! Fan, kom ihop det där egentligen. Inte missminner mig, den är jävligt tight som du har den innan. Ja. Då är det dags att få det här fixat. Nu har vi ju i alla fall en extra vajer också för att Genoa-fallet gick sönder. Långt att använda den vajern från det fallet, som att den ändå är trasig. Men vilken jävla mardröm att tappa rodret på asfalten här. Det har vi inte gjort än i alla fall. Eller tappa styrningen. Nu eftersom det är för pågigt och för jobbigt för oss att jobba med det, ska vi deploya drivankaret och lägga oss lite bättre mot vågorna, hoppas vi. Det här testar vi en gång i stiltje hemma i Sverige. Va? Jag kan inte ut i rasande fart i alla fall. Drivankaret gjorde inte ett skit. Så vi isade mesanseglet istället. Och förhoppningsvis håller det oss lite bättre mot vågorna och vinden så att vi kan få på vår vajer. Nu ska vi förhoppningsvis få upp den här skiten och vi har försökt göra vårt bästa och låsa rodret nu med hjälp av vårt nödrokult. Och ja, hoppas verkligen att det håller. Vi vill inte ha några klämskador nu. Vi ska fixa det här. Vi har fått i den nya vajern också. Ja. Så vi ska bara fästa den till kvadranten. Sen är det förhoppningsvis klart. Och så hoppas jag att det går bra. Ja, det är ganska mycket sjö. Det går väl inte att filma riktigt, men det rullar ju på så in i helvete. Ja. Nu är vi snart förhoppningsvis på banan igen. Vajern är på plats. Vi ska bara spänna in den. Sista och sen bara montera ihop allting, få upp drivankaret. And we're good to go. Sen är vi på väg mot Azorerna igen förhoppningsvis. Det verkar funka. Efter 3 timmar kanske. Ja, sen låter det så att man väntade 3 timmar så att det tog 3 timmar. Det känns inte som att det gått 3 timmar upp, men Nej. fy fan vad skönt. Så, nu ska vi... Man är inte så jättekaxig när man är mitt på Atlanten utan roder faktiskt. Nej. Alltså, vi har inte utan roder men utan styrningsförmåga. Ja. Nödrodet